that people assume we are just going back to the good old world which we had. This is, let's say, fiction. It will not happen. Now is the historical moment, the time, not only to fight severe virus, but to shape the system. It is our defining moment. Many things will change forever. A new world will emerge, the contours of which are for us to both imagine and to draw. Many of us are pondering when things will return to normal. The short response is never. Dokumentärfilmen Monopoly, Who Owns the World, belyste en intressant aspekt utifrån ägarstrukturen av världens stora börsföretag. Det är flera fondjättar, alltså företag som har som företagsmodell att investera i andra företag, som har ett enormt ägande och inflytande på alla våra börsnoterade företag. De här äger allt ifrån big tech till livsmedel till allting annat som produceras och saluförs. De största av dessa fondjättar är BlackRock och Vanguard. De har ett ägarinflytande inom allt som är värt att äga. Och ni kan se ägandet själva med hjälp av öppna källor såsom Yahoo Finance. De här fondjättarna är alltså inte bara ägare av globala storföretag, utan de är även ägare till hela industrier och till vad som synes är konkurrerande företag. Såsom Coca-Cola på ena sidan och Pepsi CEO på andra sidan. Och vad som kanske är mer aktuellt just nu så är det också ägare av hela läkemedelsindustrin. Däribland vaccintillverkarna Pfizer och Moderna. BlackRock och Vanguard är också storägare av andra fondjättar inom den här internationella storfinansen. Som Goldman Sachs och JP Morgan. Som i sin tur också utövar ett ägandeinflytande i sina respektive portföljföretag. Om någon hänvisar till den globala storfinansen så är det dessa de menar. Det är ett nästlat ägande som lägger grunden för en väl dold dominans där det till ytan ser ut som om att det finns en myriad av konkurrerande företag med olika former av intressemotsättningar. När i själva verket föreligger en monopolliknande ägandestruktur där BlackRock och Vanguard vinner oavsett tjänst som inhandlas eller produkt som konsumeras. De är så stora att varningar har börjat höjas inom delar av det amerikanska näringslivet. Att med nuvarande takt så kommer det inte längre att existera någon som helst meningsfull bolagsstämma till 2040. Då BlackRock och Vanguard fullständigt kommer att dominera alla börsnoterade företag. Som att spela ett partimonopol där en spelare redan äger allt. Hur påverkar egentligen ett sånt här maktkoncentrat vårt samhälle? Föreställ er själva om någon har obegränsat med pengar och som kontrollerar världens rikaste företag. Finns det något eller några som de inte skulle kunna påverka? BlackRock och Vanguard arbetar aktivt med ägarstyrning för att påverka företagen i en mer politiserad riktning med bland annat mångfaldsmål baserat på kön och etnicitet. I Sverige har svenska näringslivstoppar problematiserat hur de lägger sig i styrningen av de svenska börsföretagen, där fondjättarna kräver en större implementering av mångfald i såväl företagsstyrelser som företagen i sin helhet. BlackRock är en av Stockholmsbörsens största ägare och har varit tydliga med att man vill se mer mångfald i svenska bolagsstyrelser, bland annat vad gäller styrelseledamöters etniska bakgrund. Men nu får det jättelika amerikanska fondbolaget svidande kritik från AMF och Lannebo som menar att BlackRock inte förstår hur svensk bolagsstyrning fungerar och att det kan få förödande konsekvenser. Den här utvecklingen har gått fort och det är väldigt få som är faktiskt medvetna om att idag är BlackRock och deras kollega Vanguard tillsammans är de faktiskt den svenska börsens absolut största ägare. Amra Balik är Europachef för ägarstyrning hos BlackRock. Precis som alla företag som vi har investerat våra kunders kapital i så håller vi svenska företag ansvariga för att göra framsteg inom mångfaldsarbetet. Det sker inom ramen för ägarstyrningen och nyligen publicerade riktlinjer för röstningen. Balik förtydligar. Vårt förstärkta fokus på etnisk och könsmässig mångfald i företagsstyrelser
sker i stort mot bakgrund av vår möjlighet att agera genom att rösta mot styrelser som inte uppvisar mångfald 2022. BlackRock är den största ägaren av Stockholmsbörsen. Och ägarstyrningen fungerar. Svenska flaggskeppsföretag som Ericsson listar in som bästa arbetsplatsen för LGBTQ+. Investor med Wallenberg-familjen är den näst största ägaren av Stockholmsbörsen. Men då ska man också vara medveten om att BlackRock och Vanguard är de största ägarna av Investor efter Wallenberg-familjen. Investor, likt alla andra fondbolag som också delägs av BlackRock och Vanguard, arbetar aktivt för att påverka företagen som de äger i samma slags mångfaldsriktning. Investor har som målsättning till 2030 att alla företag som ingår i Investorsfären ska aktivt främja mångfald i alla dimensioner. What is truly Scandinavian? Grattis! Absolutely nothing. Vi har fokuserat på intersektionaliteten och utmanar maktordningen. There is no such thing. We're no better than our Viking ancestors. Absolutely nothing. Det här får såklart effekt. Ägarna vill inte bara påverka företagskulturen utan de vill även påverka hela samhället. Migration, mångfald och mångkultur löser helt enkelt upp gränserna. Den nationella identiteten och den egna kulturen. Det finns inte längre ett tydligt oss. Och det underlättar för den globalistiska agendan där självständiga nationer bara är ett hinder. De har helt enkelt söndrat för att kunna härska. Och med andra handen arbetar globalisterna med att pådriva klimatalarmismen. Klimatfrågan är ett gränslöst hot, vilket innebär att det är lätt att hävda gränslösa lösningar. Alltså mer av globalism och överstatlighet, där vi på grund av en uppiskad rädsla för klimathotet ger bort mer av vårt självbestämmande. Och de som ifrågasätter och gör motstånd mot den här agendan svartmålas utav medien som klimatförnekare och för att sprida desinformation och fake news av en media som i stor utsträckning ägs av samma stora internationella finansbolag som i grund och botten också är det som kritiseras. Och då kan det ibland låta väldigt skriptat, även fast det till synes skulle vara konkurrerande nyhetsförmedlare. But we are concerned about trouble and trying to be responsible, one-sided news stories plaguing our country. The sharing of biased and false news has become all too common on social media. More alarming, some media outlets publish these same fake stories without checking facts first. The sharing of biased and false news has become all too common on social media. More alarming, some media outlets publish these same fake stories without checking facts first. Unfortunately, some members of the media use their platforms to push their own personal bias and agenda to control exactly what people think. And this is extremely dangerous to our democracy. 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 Det här är extremt farligt för vår demokrati. Amazon has transformed its operations in response to COVID-19 to protect employees and keep packages flowing. The company is keeping its employees safe and healthy while still delivering those packages to your doorstep. The company is keeping its employees safe. Keeping its employees safe. The company is keeping its employees safe. Millions of Americans staying at home are relying on Americans staying at home. Enda sättet att prisas av mainstream media är helt enkelt att spela med på globalisternas agenda. Vill du vara en respekterad samhällsmedborgare som inte svartmålas, eller om du vill göra någon som helst karriär värt namnet, så finns det vissa saker du inte får motsätta dig. För om du inte ger läpparnas bekännelser till såväl mångfaldsmålen som klimatmålen, så kan du omöjligen klättra inom något börsnoterat företag. Den globala storfinansen påverkar såväl den nationella som den internationella politiken
genom deras medieägande och genom politiseringen av alla deras företag. Men de använder sig även av andra plattformar för att nå direkt in till det politiska ledarskiktet. En sådan plattform är Bilderberggruppen. Högt uppsatta politiker kallas till årliga möten med den finansiella eliten under mycket stort hemlighetsmakeri. Ser du ett problem med att man som folkvald politiker deltar i slutna sällskap där allmänheten inte har insyn i vad som ställs på programmet? Nej, det ser jag inte. Så det är inget demokratiproblem att folkvalda politiker deltar i Bilderbergmötet till exempel som du har gjort? Nej. Vi har till exempel riksdagens utskott stängda de också till exempel. Så att vi har ju mycket sånt. Svenska regeringens sammanträde också slutna, de är inte öppna för allmänheten. Det är några få familjer som dominerar den här sfären, däribland familjen Rothschild och familjen Rockefeller. Och från Sverige så är det familjen Wallenberg, och i Bilderberggruppens styrkommitté ingår också Marcus Wallenberg. Så här uttryckte Bilderberg-medlemmen David Rockefeller sig i sina memoarer. Some even believe we are part of a secret cabal working against the best interests of the United States, characterizing my family and me as internationalists and of conspiring with others around the world to build a more integrated global political and economic structure. One world, if you will. If that's the charge, I stand guilty and I am proud of it. Nationalstaten står i vägen för den globala storfinansens vision om en gränslös värld, underställd deras direkta inflytande. Samma kritik mot nationen kommer också från en annan plattform som även den för samman den globala finanseliten med våra politiska företrädare. Med syftet för att bryta ner nationella intressen för att främja den internationella finanseliten. World Economic Forum är en medlemsorganisation för den globala storfinansen som ämnar tillgodose sina medlemmars intressen genom att vara en plattform som skär igenom samhällets alla delar så att medlemmarna når såväl politiker, intellektuella och andra ledare av samhället för att kunna förverkliga den globala agendan. Companies do pay to come here. They pay a lot actually, but when it comes to civil society, scholars, scientists, activists and the media, they come for free. Because healthy economies are about a lot more than big business. And we need diverse voices to make sure all sectors of society are involved in decision making. Klaus Schwab är ordförande för World Economic Forum och har lanserat begreppet The Great Reset som innebär en omfattande global, social och ekonomisk omstart i samband med covid-pandemin. Klaus Schwab skriver i sin bok med samma namn, COVID-19 The Great Reset. At first glance, the pandemic and the environment might seem to be only distantly related cousins, but they are much closer and more intertwined than we think. They are global in nature and therefore can only be properly addressed in a globally coordinated fashion. Och den återkommande problembilden som målas upp av Schwab är the absence of global governance. Det är genom att fokusera på och blåsa upp gränslösa hot och skapa en rädsla för de hoten som gör att vi ger bort vårt självbestämmande. Deras mål är att vi inte längre kommer att vara nationella medborgare i olika länder utan vi ska betrakta oss som världsmedborgare under en global ledning. Det är inte helt otänkbart att anledningen till att World Economic Forum inte lanserade The Great Reset i samband med klimathysterin var för att vi aldrig blev tillräckligt rädda för klimathoten. För att gå med på de här tvångsåtgärderna som den här stora omstarten kräver. Däremot så lyckades de att blåsa upp den rädslan som behövdes i samband med covid-19. Varpå covid-19 också kan användas som förevändning till The Great Reset. Some leaders and decision makers who were already at the forefront of the fight against climate change may want to take advantage of the shock inflicted by the pandemic to implement long-lasting and wider environmental changes. They will in effect make good use of the pandemic by not letting the crisis go to waste. Now is a historical moment, a time. This pandemic has provided an opportunity for a reset. It is an opportunity we have never had before and may never have again. We must not miss this unique window of opportunity. Till skillnad från Bilderberggruppen så är World Economic Forum en mer öppen plattform där agendan propageras utåt. Det handlar om att styra narrativet. World Economic Forum ska vara i kontroll över berättelsen som ska förmedlas till världens befolkning.
We are here to develop the great narrative, a story for the future. We will look how we imagine, how we design, how we execute the great narratives, how we define the story of our world for the future. Det stora narrativet är att covid-19 är ett gigantiskt öppningsfönster för att genomföra den här stora omstarten. Det handlar inte om att komma ur pandemin tillbaka till vad vi uppfattar som ett normalläge, utan vi ska in i ett nytt normal som tar sin början med en omstart. Och därmed är inte heller alla åtgärder som vi vidtagit med restriktioner, lockdowns och vaccinpass att betrakta som en exit-strategi från pandemin, utan ska snarare ses som en ingångsstrategi till ett helt nytt normaltillstånd, helt väsensskilt från det som var innan. The pandemic gives us this chance. It represents a rare but narrow window of opportunity to reflect, reimagine and reset our world. Really to create a great narrative for humankind. Many of us are pondering when things will return to normal. The short response is never. Att de här åtgärderna som World Economic Forum och deras samarbetspartners har infört inte handlar om vår hälsa blir extra tydligt hur Schwab beskriver covid-19 i sin bok. The corona crisis is one of the least deadly pandemics the world has experienced over the last 2,000 years. The consequences of COVID-19 in terms of health and mortality will be mild compared to previous pandemics. It does not constitute an existential threat or a shock that will leave its imprint on the world's population for decades. Någonting som däremot kommer att lämna ett avtryck hos världens befolkning i en oöverskådlig framtid är de permanenta förändringar som World Economic Forum vill genomföra. The societal upheaval unleashed by COVID-19 will last for years and possibly generations. När Världshälsoorganisationen utlyser en pandemi så får det långtgående konsekvenser. Och anledningen till att en sjukdom som inte är så allvarlig ändå kan klassas som en pandemi beror på att Världshälsoorganisationen 2009 ändrade definitionen för vad en pandemi är. De tog helt enkelt bort kravet på överdödlighet för att kunna klassa svininfluensan som en pandemi. Det gäller det skräcken för den så kallade svininfluensan som nu sprider sig över världen. Frågan är hur befogad den skräcken är och om det verkligen handlar om en pandemi. När WHO kallar en smitta för pandemi så får det långtgående konsekvenser både för samhällsinstitutioner och företag. Men ansedda forskare ifrågasätter nu själva pandemibegreppet och även den planerade massvaccineringen. För en stund sedan pratade jag med en oberoende forskare knuten till det högt ansedda Kontonr-institutet som utvärderar olika behandlingsmetoder. En forskare som är mycket kritisk till larmet som går över världen. This one seems to be a pretty mild form of disease, so I'm not sure that I understand all this worry, but there may be good reasons for it. But now you say it's not serious, but in Sweden, for example, we prepare for mass vaccinations. Isn't that necessary according to you? Vaccination in a pandemic, or so-called pandemic vaccines, well, we never know whether they'll work, because of course there is no target virus to test the vaccine against, usually. Pandemic vaccines and other vaccines are registered before the virus is around. And so it's a gamble whether these vaccines will work. What the evidence shows from the hundreds of studies that we have reviewed is that these vaccines have got a performance which is not very good, and they work best in healthy adults, i.e. those who've got good immune systems in the first place, and for which they usually are not recommended. But you give one picture here of this flu not being so serious, but the WHO gives another picture and they call it a pandemic. What do you say about calling this flu a pandemic? Well, it's a good point. I don't understand what a pandemic is anymore. And the reason for that is as follows. In 2003, WHO described an influenza pandemic as follows. An influenza pandemic occurs when a new influenza virus appears against which the human population has no immunity,
resulting in several simultaneous epidemics worldwide with enormous numbers of deaths and illness. Sometime in May 2009, this definition changed as follows. An influenza pandemic may occur when a new influenza virus appears against which the human population has no immunity. In other words, what they've done is they've taken out the part that referred to simultaneous outbreaks, high morbidity, that's a very high number of severe cases, and mortality. So now this definition, this 2009 definition, could very well fit seasonal influenza. So I don't understand what the difference is anymore. But who is gaining this from this altered definition of a pandemic? Oh, the new definition lowers the threshold. It makes a pandemic now and possibly a pandemic going on for some time. And it obviously favors those who have to sell products, including research, of course. Let's not forget. And the media, as well as the pharmaceutical industry. On Friday, I announced that Canada will provide $440 million to the COVID-19 Vaccine Global Access Facility, including $220 million to the Advanced Market Commitment to help low and middle-income countries access vaccines. This is an important initiative, and I encourage other governments to join in as well. We need to work together. What did Pfizer do before COVID, Meg? Add that up, the vaccine and the Paxlovid, what does that add up to? Is that $50 billion? Yeah, 32 plus 22. Are you kidding me? That's a lot of money. And you said 99 total. Yeah, 98 to 102 is their forecast for the year. It's actually really straightforward. If you've got a vaccine pass, you can do everything. Basically, that's it. How we can encourage and potentially think about mandatory vaccination. Get as many people vaccinated across the country as humanly possible. Därför vill jag också inskärpa allvaret hos dig som ännu inte är vaccinerad. For unvaccinated, we are looking at a winter of severe illness and death for unvaccinated. For the unvaccinated, you're looking at a winter of severe illness and death. For yourselves, your families, and the hospitals you may soon overwhelm. If you are anti-mandate, you are absolutely anti-vax. I don't care what your personal vaccination status is. If you support, champion, give a green light, give comfort to, support anybody who argues against the vaccine, you are an anti-vaxxer. Absolutely. Your personal vaccination status is utterly irrelevant. And if you are out there in any way, shape or form campaigning against this mandate, you are absolutely anti-vax. If you say pro-persuasion, stuff it, shove it. We are absolutely going to make sure as many Territorians as possible are vaccinated. That is our best protection against this thing. You're going to be able to get your vaccine as soon as you turn 5. And I know you're excited and I know you're eager. In some places across the country, you can even start making your appointment now for shortly after your birth. This is not about freedom or personal choice. If your child is 5 years of age and older, please get them vaccinated. We need to protect the children. 50 million planned doses scrapped after triggering false positive results for HIV. As in science, things don't always go right. It's certainly a tough day for the team. The UQ vaccine applied a molecular clamp closing the coronavirus spikes using an HIV protein which falsely triggered infection markers. Vaccine expert Professor Nikolai Petrovsky says he raised the alarm early. Our feeling was it was too experimental a technology to be rolled out. Det är inte bara innebörden av pandemi och anti-vaxxer som har ändrats, utan även vaccin har fått en helt ny definition. You're not going to get COVID if you have these vaccinations. Our data from the CDC today suggests, that vaccinated people do not carry the virus, don't get sick, and that it's not just in the clinical trials, but it's also in real-world data. Now we know that the vaccines work well enough that the virus stops with every vaccinated person. A vaccinated person gets exposed to the virus does not infect them. The virus cannot then use that person to go anywhere else. Vaccines prevent getting infected, prevent getting sick, prevent your hospitalization. Det här var vad som lovades, men som inte levererades, då vaccinerade fortfarande spred smitta,
Varpå Pfizers VD gick ut nu i januari och sa att Pfizer ska göra ett nytt försök med ett vaccin 1.1 som kommer vara ute nu i mars. And we know that the two doses of the vaccine offer very limited protection, if any. Now, we are working on a new version of our vaccine, the 1.1, let me put it that way, that will cover Omicron as well. And of course, we are waiting to have the final results. The vaccine will be ready in March. CDC, den amerikanska folkhälsomyndigheten, ändrade definitionen av vaccin i slutet av 2021. Från att ha gett immunitet mot sjukdom till att nu istället vara ett preparat som stimulerar en immunförsvarsrespons mot sjukdom. Världshälsoorganisationen har även i samband med covid-19 ändrat definitionen av flockimmunitet genom att ta bort att flockimmunitet kan uppnås med naturlig immunitet genom ett sjukdomsförlopp till att nu enbart vara ett koncept för vaccinering. Herd immunity is achieved by protecting people from a virus, not by exposing them to it. Begreppen ändras för att kunna manipulera verkligheten. En av de största finansiärerna till Världshälsoorganisationen är Bill Gates. Gates är också tätt sammanknuten med World Economic Forum. Med ena handen får Gates skattelättnader för pengarna han för in i Bill and Melinda Gates Foundation, som sen kan föra vidare de här skattefria pengarna till WHO. Med andra handen investerar Gates i läkemedelsindustrin och vaccin. You've invested $10 billion in vaccinations over the last 2 decades, and you figured out the return on investment for that. And it kind of stunned me. Can you walk us through the math? But we feel there's been over a 20-to-1 return. So if you just look at the economic benefits, that's a pretty strong number compared to anything else. I think the numbers that you ran through were if you had put that money into an S&P 500 and reinvested the dividends, you'd come up with something like $17 billion, but you think it's $200 billion. Here, yeah. You know, helping young children live, get the right nutrition, contribute to their countries, that has a payback that goes beyond any typical financial return. Right. Världshälsoorganisationen utlyser pandemi och världens befolkning ska vaccineras. Varpå det här är Gates bästa investering någonsin och allt förklätt som filantropi. De stora globala företagen med BlackRock och Vanguard i ryggen har blivit ofantligt mycket rikare under pandemiåren. Detta är samtidigt som pandemiåtgärderna i de värst drabbade länderna har slagit sönder ekonomin för den vanliga medborgaren. Vid en allvarlig kris skapas ett handlingsfönster för policyförändringar, även om krisen är frammanipulerad, vilket är fallet med covid-19. För hela den här krisen vilar på ett beslut som togs av WHO om att det råder en pandemi. Men det hade inte varit en pandemi om covid-19 hade skett innan 2009. Då hade covid-19 bara räknats som en extra tung säsongsinfluensa och hanterats som en tung influensa. Men idag är det en pandemi och hanteras som om det vore den farligaste pandemin som vi någonsin haft. Vidden på de åtgärder som vidtagits saknar historiskt motstycke. Det här handlingsfönstret för makthavarna gör att de kan genomföra policy som de annars aldrig hade kunnat genomföra. De använder helt enkelt den här krisen som förevändning till att implementera nya regler och förhållningssätt som medför att när vi väl lämnar krisen och söker ett avslut så lämnar vi det gamla normalläget bakom oss och vi träder istället in i ett nytt normalläge där de här förändringarna som har genomförts lever kvar som det nya normala. It is our defining moment. Many things will change forever. A new world will emerge, the contours of which are for us to both imagine and to draw. Schwabs och World Economic Forums vision går så långt att de behöver använda andra världskrigets världsomdaning som jämförelse till vad The Great Reset kan komma att innebära. World War II could even so be one of the most relevant mental anchors in the effort to assess what's coming next. World War II was the quintessential transformational war, triggering not only fundamental changes to the global order and the global economy, but also entailing radical shifts in societal attitudes and beliefs that eventually paved the way for radically new policies and social contract provisions.
the magnitude of their transformative power is comparable. Both have the potential to be a transformative crisis of previously unimaginable proportions. Covid-19 används som språngbräda för att genomföra den största och mest omfattande förändringen någonsin och saknar helt historiskt motstycke. Och den närmsta jämförelsen är den globala och sociala förändringen som kom med andra världskriget. It's a tremendous responsibility which we have. So there's no other way. We have to live up to the expectations which we have created, and we will do so. Den stora omstarten innebär enligt World Economic Forum att vi ska bygga tillbaka bättre. Och samtliga av de tongivande politikerna som gått hårdast fram med covid-restriktionerna är inte bara medlemmar av World Economic Forum utan även skolade av dem genom deras program Young Global Leaders. What we are very proud of now, the young generation like Prime Minister Trudeau, President of Argentina and so on, is that we penetrate the cabinets. So yesterday I was at a reception for Trudeau, and I know that half of this cabinet, or even more half of this cabinet, are for our actually young global leaders of the World Economic Forum. Chrystia Freeland är inte bara Trudeaus vice premiärminister. Hon är även styrelseledamot i World Economic Forum tillsammans med Klaus Schwab. I really believe COVID has created a window of political opportunity and maybe an epiphany. Wow. Yeah. Sorry. That's true in Argentina as well. It's true in Argentina, and it's true in France now. I mean, with the president, with a young global leader. Och de använder sig alla av den centralt tillverkade catchphrasen Build Back Better som en del av den stora omstarten The Great Reset. Build back better from the COVID crisis. Build it back better. To come back stronger and build back better. Build Canada back better. You know what Donald Trump will do with 4 more years? Blame, bully, and belittle. And you know what Joe Biden will do? Build back better. It's the beginning of a global mobilization effort to rally our forces behind this Great Reset initiative. Build back, and we're going to build back better. We can't just build back, we got to build back better. Now is the time to start building back better. History would look at this crisis as the great opportunity for reset. The Great Reset is a welcome recognition that this human tragedy must be a wake-up call. It is imperative that we reimagine, rebuild, redesign, reinvigorate and rebalance our world. All elements of the Great Reset are fundamental to building the future we need. Sweden is ready to do its part. To build back better or whatever. Build back better. In this time of coronavirus, it's certainly a major crisis, but it also offers us a unique opportunity. Now is the time to make the changes we need to build a climate-resilient world, but also to build back better. Lanseringen av The Great Reset föregicks av en lång rad möten och korrespondens mellan World Economic Forum och våra politiska ledare. De nederländska myndigheterna har offentliggjort delar av korrespondensen mellan deras premiärminister, finansminister och utrikesminister med Klaus Schwab och World Economic Forum. Dear Minister, the discussions will focus on shaping policies for the post-COVID-19 era under the theme of the Great Reset. The Forum will work with your staff to ensure that your participation becomes a major force in shaping the Great Reset. I look forward to welcoming you in Davos. Klaus Schwab skickade även boken The Great Reset och premiärministern svarade Schwab med orden att boken ger en hoppfull analys om en bättre framtid. Dear Professor Schwab, your book provides us a worrying, thus hopeful analysis for a better future. Premiärministern förnekade dock all kännedom om The Great Reset
vid en utfrågning i det nederländska parlamentet. Voorzitter, steeds meer mensen zien dat het een grote leugen is dat het huidige coronabeleid ertoe dient om onze volksgezondheid te beschermen. Maar dat roept natuurlijk wel de vraag op waarom dan al die afschuwelijke maatregelen worden getroffen die onze hele manier van leven, onze hele samenleving kapot maken. Nu zijn er een aantal invloedrijke globalisten die naar eigen zeggen de coronacrisis zien als een enorme kans om onze wereld te resetten en dus een pervers belang hebben om deze crisis nog even voor te laten duren. En een van deze globalisten is de heer Klaus Schwab, oprichter en voorzitter van het World Economic Forum. En hij heeft ook een boek geschreven met als pakkende titel COVID-19, The Great Reset. En mijn vraag aan de demissionair minister-president is: hoe beoordeelt hij de inhoud van dit boek? De minister-president. Ik ken het boek niet, voorzitter. Maar ik zou de heer Vermeijeren willen adviseren om niet al te veel in al die conspiracy-theorieën. Ik kijk ze ook allemaal op YouTube. Ik vind het altijd fascinerend hoe dan uitgelegd wordt dat 9/11 niet heeft plaatsgevonden of dat het allemaal anders zit. Ontzettend knap in elkaar gezet. Maar het is meestal wat het is, een conspiracy-theorie. De heer Vermeijeren. Nou, het verbaast mij dat de eerste vraag die ik aan de heer Rutte stel sinds ik beëdigd ben als Kamerlid direct wordt beantwoord. Dank u wel, maar het verbaast mij dat die eerste vraag direct wordt beantwoord met een leugen. Ik heb namelijk een brief in mijn hand die dateert van 26 november 2020. En dat is een brief van de heer Rutte aan de heer Klaus Schwab, waarin hij de heer Schwab bedankt voor het toezenden van zijn boek. En dit noemt een hoopvolle analyse voor een betere toekomst. Zou de heer Rutte nog even kunnen graven in zijn geheugen? Het is nog geen half jaar geleden, dus ik weet niet hoe lang uw herinneringen actief blijven. Maar waarschijnlijk is dit nog wel ergens op te graven. En mijn eerste vraag opnieuw te beantwoorden en nu eerlijk, alstublieft. Nou, het eerlijke antwoord is dat dat een nette brief is. Waarin je helaas niet alle boeken die je toegestuurd krijgt van kaft tot kaft kunt lezen. Maar wel degene die je toestuurt een vriendelijke brief wil terugsturen. Nou, dan zegt de heer Rutte dus eigenlijk dat hij niet heeft gelogen tegen mij, maar tegen de heer Klaus Schwab. Visionen av The Great Reset är att vi ska lämna det gamla och komma in i det nya. Och det nya innefattar vad Schwab kallar stakeholder capitalism. Stakeholder capitalism innebär att de globala företagen inte bara ska ägna sig åt sin egen verksamhet, utan de måste även ta ett helhetsansvar för samhällets alla delar, med en emfas på social rättvisa, och detta oberoende av nationsgränser. We've reached a human crisis unlike any that we've experienced in the last 75 years. Meaning one side has too much, the other side will oppose it. We've done a lot of things to create the imbalances that we have today. COVID-19 has laid bare the systemic social inequities. Addressing these larger problems must become our priority. We have to make sure that the economy actually works for the people. It's not just about growth for growth's sake, but how we share that prosperity. The most important tools are education and technology. We are one community, and we have to remember that. Den nederländska premiärministern prisar visionen i samma brevkorrespondens. My good friend Professor Schwab outlines an inspiring way forward in making the global economy more equitable, sustainable and future-proof. A vision that fits in perfectly with all his efforts over the years to build a better world. Once again, Professor Schwab gives us food for thought and reflection with this fascinating book. Mark Rutte, Prime Minister of the Netherlands. In short, we need a great reset. Det här väcker onekligen en övergripande fråga över vems intressen är våra politiker företräder när de pratar om den här stora omstarten. Hundratals miljarder av svenska skattemedel har under hans tid vid makten skänkts bort till internationella organisationer och andra stater. I många fall med oklara syften eller utan mätbar effekt. Nu när han lämnar posten som statsminister har han gjort klart att nästa steg i karriären blir utanför landets gränser. Kanske i någon av de organisationer han gett miljarder av svenska skattemedel. I vilken omfattning tror Stefan Löfven att hans givmildhet med våra skattemedel har krattat manegen för hans framtida karriär? Tack. Tack, statsministern.
Tack herr talman. Alltså den nivån på frågor är ju bara för bedrövlig. Vad vet du överhuvudtaget om detta? Jag kan säga till dig, jag har inga konkreta planer vad jag ska göra. Jag tänker ta mig tid. Och jag betackar mig faktiskt också från sådana spekulationer. Jag tänker faktiskt inte ens besvara det. Det är för låg nivå. Ursäkta mig. All elements of the Great Reset are fundamental to building the future we need. Sweden is ready to do its part. Allt under en global ledning där Schwabs uppdragsgivare inom den internationella storfinansen intar en särställning inom myndighetsutövningen genom deras företag. Något som Schwab kallar för stakeholder capitalism, där fokus flyttas från vinstmaximering hos de här globala storföretagen till ett bredare socialt engagemang med en emfas på hållbarhet, mångfald och social rättvisa. Alltså någonting som är helt i linje med Agenda 2030. Med andra ord så innebär Schwabs koncept av stakeholder capitalism att de här globala storföretagen kommer att ta på sig ett större ansvar över vad vi normalt skulle uppfatta som politiska frågor. Alltså frågor som vi vanligtvis brukar rösta om, men som i det här scenariot kommer att axlas av anonyma fondjättar som vi vare sig har valt eller har insyn till. Jag kommer osökt att tänka på Ronald Reagans klassiska citat angående de mest skrämmande orden i det engelska språket. The 9 most terrifying words in the English language are, I'm from the government and I'm here to help. Building back better means getting support to the most vulnerable while maintaining our momentum on reaching the 2030 Agenda for Sustainable Development and the SDGs. Canada is here to listen and to help. Den uppdaterade versionen av Reagans citat blir däremot att jag är från ett globalt företag med en anonymiserad ledning som är här för att hjälpa. Vaccinet är hjälpen vi får och vaccinet är en viktig komponent för den här globala omstarten. För vaccinet leder till vaccinpass och vaccinpass leder till den här utökade digitala infrastrukturen med ett digitalt ID som kan binda samman hela vår person, hela vårt jordliga väsen till en enda QR-kod. En region i Kina har redan infört ett digitalt ID som är kopplat till social credit score. Där staten avgör vad du får eller inte får göra beroende på om staten anser att du varit en god samhällsmedborgare som gynnat kollektivet. Everywhere she goes, Ouyang Haoyu is followed. What she buys, how she behaves is tracked and scored to show how responsible and trustworthy she is. It's called the social credit system, and in one version now being tested, a person's reputation is scored on a scale of 350 to 950. And Haoyu, with a good score of 752, is okay with it. In fact, most people are, and few here are willing to criticize it. Something that may pose a risk itself for a bad score and the life that comes with it. Journalist Liu Hu. He got a little too close to uncovering corruption among high-profile party members. After being sued for defamation by the subject of a story he'd written, he was blacklisted. But he only realized when he tried to buy a train ticket and was told he was banned from traveling. That tells me I'm still on the blacklist. Punished because he's been branded untrustworthy by the state. Once you're blacklisted, you can no longer get a bank loan, start a business, buy an apartment, or even send your children to a private school. In theory, everything can be taken into account in the social score. World Economic Forum vill ha ett globalt medborgarskap under en global ledning där kontrollen över folket sker med hjälp av ett digitalt ID som innehåller bland annat din hälsostatus, vilka sjukdomar du har, vilken vård du fått och vilka vaccin du tagit. Det digitala ID:t ska också utgöra din nya digitala plånbok med en ny digital valuta. Och du kommer också ersätta ditt pass om du ska ut och resa. Und aus diesem Grund wird die Kommission demnächst eine sichere europäische digitale Identität vorschlagen. Eine Technologie, bei der wir selbst kontrollieren können, welche Daten ausgetauscht und wie sie verwendet werden. Det digitala ID:t kommer också vara en förutsättning för att få ta del av den allmänna infrastrukturen, allt reglerat och styrt från centralt håll. Om det här digitala ID:t införs så kan makthavarna stänga ute vem de vill, när de vill, från hela samhället, världen över.
genom att bara begränsa personens QR-kod. Och de kommer också kunna straffa alla som interagerar med den utsatta personen på samma sätt, då det digitala ID:t också är spårbart. Om de inte lyckas införa det digitala ID:t i samband med den här krisen så finns det alltid nya kriser runt hörnet som kommer att kunna rättfärdiga införandet utav det här digitala ID:t. For a potential cyber pandemic. The COVID-19 pandemic has shaken our economies and societies to the core and shown us how vulnerable we are to biological threats. In the digital world, similar risks are being overlooked right now. A cyber attack with COVID-like characteristics would spread faster and further than any biological virus. Its reproductive rate would be around 10 times greater than what we've experienced with the coronavirus. Fortunately, at least until now, cyber attacks have not impacted our health the way pandemics have, but the economic damages, and therefore the impact they have had on our daily lives, have been equal and sometimes even greater. You see, the only way to stop the exponential propagation of a COVID-like cyber threat is to fully disconnect the millions of vulnerable devices from one another and from the internet. All of this in a matter of days. Och för att kunna återansluta sig till internet så kommer det att behövas ett digitalt ID för att säkerställa att man inte är smittbärare av viruset. Precis på samma sätt som du behövde ett vaccinpass för att visa att du inte var smittbärare av covid så du kunde återansluta till den sociala infrastrukturen. The COVID-19 crisis would be seen in this respect as a small disturbance in comparison to a major cyber attack. De här åtgärderna vi har sett med lockdowns och vaccinpass är inte en strategi för vår hälsa och vårt välbefinnande. För de här så kallade lösningarna är värre än självaste sjukdomen. De här åtgärderna är till för att valla in oss till det nya normala. Something like 1984 could actually happen. This is the direction the world is going in at the present time. Aujourd'hui, au bout de ça, on parle de puces qu'on pourra s'implanter. Ce sera quand ça? Certainement dans les 10 années à venir. Et après, on pourrait s'imaginer qu'on les implante dans nos cerveaux ou dans notre peau. Et à la fin, peut-être il y a une communication directe entre notre cerveau et le monde digital. Ce que nous voyons, c'est une sorte de fusion du monde physique, digital et biologique. There is no digital without chips. And the European need for chips will double in the next decade. I just would like to highlight what you said about the European Chips Act, because it's an important step to create the physical brain for digitalization and to have it located to a certain extent in Europe. And today, most of our supplies come from a handful of producers outside Europe. And this is a dependency and uncertainty we simply cannot afford. There will be no loyalty except loyalty to the party. But always there will be the intoxication of power. Always, at every moment, there will be the thrill of victory, the sensation of trampling on an enemy who is helpless. If you want a picture of the future, imagine a boot stamping on a human face forever. The moral to be drawn from this dangerous nightmare situation is a simple one. Don't let it happen. It depends on you. Is it possible to prevent the next pandemic? Yes, if every country does what Australia did, then you wouldn't be calling it a pandemic. That's all. We are grateful for the support of about 20 ADF personnel as well as army trucks to assist with the transfer of positive cases and close contacts. If I cross that yellow line, that I've broken the rule, I will be issued with a $5,000 fine. That's correct. Right. We could even do that now, but we're giving the warning first. Have a chat with you because the big fine, rather just do the right thing, yeah? So what did that experience make you think? Like what was your feeling about
being in that situation with those people in control of your every movement? Oh, it's horrible. It's a horrible feeling. You feel like you're in prison. You feel like you've done something wrong. It's inhumane what they're doing. Like you are so small. They just overpower you, and you're literally nothing.